Vad står det mellan Def och Chomp? I frågan. Tjena! Håller jag min lur där. Hur går det? Är det vi? Då kan vi köra. Jag ska bara... Vinna med André. Ha? Vinna med André. Fan, jag älskar den här låten. Tack, Flipper Gurk. 1-0 alltså. Satt ingen här, vet du, så jag... Alla är upptagna med att ha kul. Dricka bärs och spela Smash. Tjena. Hur går det? Jo, jag har precis blivit klar med min match. Hur gick det på er? För jag har inte... Han vann med 3-2, det var så jävla jämnt. Åh fan. Du måste kolla den rebroadcasten sen. Ja, det får jag göra. Läs dock. Jag gör cargo flow till eller app är du vet, ding dong. Ah. Får han ut sin down B och dödar mig. Det är asviktigt för dem. Du körde Donkey Kong mot Luigi alltså? Bara två games. Jag körde Mario första tre där då. Är det inte en jobbig match för Donkey Kong? Det var det. Det var mycket grabs. Men jag trestockade den första med Donkey Kong. Då känns det bra så jag bara, jag stannade eko alltså. Vad sa du att du blev? 3-2 till han. Jag tänkte kolla vem jag möter härnäst. Ska vi se. Nej! Fan vad trevligt. Äntligen. Håller på att säga. Kanske ångrar mig sen. Vi får se. Vem blev det? Jag och Victor möts. Jävlar. Eller T-namn. Hur många är det inne på streamen nu? Jag vet inte. Jag vet inte. Det är typ 20-30 personer. Jänkar man inne? Jänkar man? Vi har Gojsan inne också. Gojsan! Har vi Filip Jensen? Filip Jensen. Och han hittar från något. Var är KJH? Vart är det man? Där är han. Han borde varit här. Ja, verkligen. Så har vi Max. Och Nike. Nike också här. Hej Nike. Asså. Det är en del folk. Ja, det var helvete. Vad fan är det Nike för? Ingen aning, han svarar inte på mitt inlägg. Han dissar. Ja. Tjena Hampus! Hela svikare alltså. Hampus är också här. 11 minutes. Åh fan. Jag vet inte hur det hade en fanclub här förut. Vadå? Lukas sa att jag hade en fanclub här som var i Twitch-chatten när jag mötte det. Asså? Många som skrev Ragge. Ja, det är gött. Jag vet inte vilka det var, men jag känner namn. Spännande vilka det är, bara de skriver ägget. Ja. Är det din eller min? Det är din tyvärr. Ja. Min tyvärr. Ja. Min står där ute tror jag. Jag borde hämta den. Men kan du kolla, när ska vi spela liksom? Ja du, Chomp och Def spelar nu. Ska vi se. Först är det Winners. Nej, vi kan köra på Losers nu tror jag. Kör Losers. Ja, kör Losers. Så det är Loser Quarters alltså. Mm. Men är vi topp 8 än? Ja, det är vi. Så den som förlorar av oss kommer vi dela 7 armar? Nej, det är 5. Vänta. Ja, det här är topp 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Då är 8 unika spelare där. Så vi är topp 5 till topp 6. Är det bara du och jag, klacken, utan Det är de som är kvar, topp 6. Men kör på dem då? Chomp kommer troligtvis hamna, eller någon av dem hamnar ju där. Så det beror på hur bra de spelar. Ja. Jag har en Street Fighter match just nu också. Så ja, jag behöver egentligen dra iväg. Ja men jag måste hämta min bärs i sådana bara. Ja, det hade varit jättesnällt om du hade kunnat hålla den. Det står 1-0 till Def, verkar som, och
Det är väl jävligt jämnt. Jag tar med mig Johan som en co-commentator här. Jättebra. Vill du något särskilt att göra eller? Ja. Stoppa set och starta set varje gång. Stoppa? Stoppa och starta set. Stopp när de är färdiga eller vadå? När setet är klart, inte matchen. Ja. Ja. Och så här byter man namn och så här är score. Men jag tror det är du efter va? Ja, nej, vänta. Får skicka in dem mer sen. Jag är mitt bästa, jag kan inte sånt här. Nej, vet du vad? Eftersom jag kommer att köra Street Fighter nu. Mm. Så låter du Stig spela sin match mot vinnaren här då. På stream då? Ja, så kommer jag sen efter Street Fighter-matchen. Okej. Okay. Säger du till dem eller ska jag? Jag kan säga till. Ja, jag tror nu står det 2-0. Nej, 1-1 står det nu då. 1-1. Ja, vi kan väl sätta att man skulle spela lite Street Fighter här så. Stage back. Welcome to backstage, we are live. Front panel. Ja, just det, front panel, ja. Hallå, hallå, nu är det Ragge V på micken tillsammans med iJox och Cube här. Kuben, nej men. Kubobon. Kubobon. Sitter där med några goa bärs. Göteng. Allt för många bärs. Allting för en bärs. Var kan man se den chatten? Den vill jag kunna se. Jag tar fram min mobil, jag vågar fan inte röra den. Ja, jag tar också fram min. Jag vågar inte. Har du ingen stol eller? Jo, han knäar bara. Ja, knäar. Ursäkta min dumhet. Det är dumt. Har någon skrivit någonting eller? Jag vill inte se det där. Welcome to Beer Pong, Willa. Jag vet inte. Sån här nybåd heter det, så jag kör ju brevduo fortfarande liksom. Ja, det tar ju sin tid. Han är kommit fram. Filip skriver att det är 1-1, tror det är 1-1-1-2 nu, om inte jag är helt off. Det är på om han uppdaterade det först, för Victor uppdaterade innan han gick nu i alla fall, till 1-1. Ja, det gjorde han. Jag har ingen aning om det, jag har inte sett så många matcher. Bra app, oh, jävla många apps! Upper strings. Så där är loser quarters då. Inom parentes, money match, I love it, I love it. Ja, vilka har vi här på streamen? Gojsan, är du kvar eller? Oh, Jänkan man här? Hej Gojsan. Vilka har vi mer? Färglandare. Filip är ju här, det är ju den gamla liraren. Filip är ju kompis med Lukas och Björne och mig, men jag känner att han inte är jättebra. Han har krökat några gånger. Han brukar vara med på deras badmintonkvällar. Vad säger du? Han brukar vara med på deras badmintonkvällar. Gojsan är klart, skriver han. Mäktigt. Kul att se av dig, Gojsan. Ja, kul att ha dig ombord, Gojsan. Nu är det Uddevalla boysen som tar över den här streamen, vet du? Ja. Mm. Är du kul Uddevalla? Vad står det? Är det så 1-1, ja? Och ja, på precis. Matchen. Ja, precis. Och Def löste första stocken här. Mm. Oh, jävlar. Ja, backfrönen tar det. Sinnesjämt. Eller ja. 7% fet ledning för därför då. Jävlar vad downer den skavar alltså. Ja. Om man får in alla då. Det är inte rättvist. It's not fair. It's there. No, it's near. Ja, precis. Ja, Isak, vad tror du i den här matchupen här då? Ja, det är jävligt jämnt alltså. Vad jämnt? Ja. Ja, Isak. Ja, om du fick betta en lever nu, vem har du bettat på? Betta din enda lever liksom. Ja, den enda levern hade, vem har du bettat på? Ja. Ja. Men jag känner mig Jesper är stabil va? Ja. Han är bra som fan. Det är ju det, vi har ju Chompy i Uddevalla represent nu. Ja. Han är lite. Åh, vad fint han blir. Alltså, det skiljer 6%. Men Josh är ju mycket tyngre, så att när de har typ samma procent så leder Josh kan man väl säga, I guess. Oj, han cancelar sin hjärn. Vad fan händer? Jag kommer göra. Downbeat alltså. Jag hoppas det står 1-1 i matchen nu så det inte står 2-1 till. Nej, men jag såg han ända in alltså. Ja, men precis. Så inte så länge inte han missat någon match innan. Fan, snart. Det här är fjärde snart nere nu i alla fall. Fjärde fräscha. Och tilt sen in. Åh, men som... Och det är app-tilten som är där.
Malin Blom. Malin. Vänta, nej, det var hennes tvillingsyra. Blommin Malgren var det ju. Blommin Gramgren, ja, precis. Blommin, ja. Hallå Malin. Har du Twitch? Det var nytt. Du kan inte svika sina fans liksom. Nej, jag kan inte svika sina fans. Johan är vidare till final nu. Ja, precis. Jag tävlar om topp 3 plats nu. Ja, det är, ja, är sjukt faktiskt. Inte vad jag ska tro det. Inte vad som känner till det. Inte vad jag tror det. Men det är bra att trycka in på länken. Kan Chomp jobba in det här då? Jag har spammat den här länken till Malin. Och så har du spammat länken till henne liksom. Ja, skriver Nike här. Nike skriver tjena gubbs. Tjena Nike, välkommen på streamen. Hur går det? Alla är ute i våra, bland våra boys, utom jag. Jag är losers. Och jag då? Jag förlorar med 3-2 mot Kläken. Och Johan då, som är i final då. Ja, jag är i final. Ska, men det är den utsidan. Malin skriver, hej godis här. Fick skaffa det nu ju. Ja. Det är pluspoäng. Ja, det är pluspoäng. Nu blir det... Nej, jag ska ha. Ja, men fan vad mäktigt. Åh, den sitter, appsitter. Johan tyckte det var kul att han dödade honom. Det var jättekul. Ja. Ska vi se. Du får uppdatera nu. Jag tror jag gjorde det. Du ska inte trycka enter då. Nej, det hände. Ja. Nej, ja. Det är rädd för. Hej Anna Hoy, let's go. Alltså vi skojar bara, Johan är inte final. Nej. Han är ute, han åkte ut direkt med huvudet före. Han åkte ut direkt. Ja. Han kan knappt komma in. Jag åkte ut före, nej, före Cube gjorde han. Ja, det gjorde han. Så bra gick det. Hej alla lägg. Ja, du får hjälpa mig igen. Jag är vidare i alla fall. Eller jag är vidare i losers någonstans. Ja. Ja. Losers. Jag kan bli femma som sämst nu. Det är bra. Ja, ja, det. Men förra året, vad var det då? Jag har kommit 2, 3 och 4. Så det är dags att komma 5 nu, för då blir det 2, 3. Sen blir det sämre och sämre. Bad om... Nej, de var inte färdiga. Nej, då hade nog Filip fel där. Om inte jag helt... Jo, men, då hade du tyvärr... Men då kör vi bästa 5. Jo, men precis. Men han skrev att det var 2-1 för innan den här matchen. Men vänta, gav du... Satt du verkligen... Vann Chomp den här matchen? Gjorde nej, jag ljög. Ja, du ljög. Jag ska bara se om vi var med. Ja, jag ska bara se om alla var med hemma. Nu var ju vakna. Ja, nej, jag var trollar. Ja. Kolasås. Vilken lycka. Kan det här vara Hedvigs första smashstream om Jänka kollar nu då? Han skulle kolla tills han skulle somna eller vad? Jag hoppas du har på sig Hedvig här. Ja, är det 2-2 nu menar jag? Okej, okay, ja. Är du säker, Filip? För jag har inte varit här hela tiden, så du kan ha mer rätt än vad jag har. 2-2 säger han. Ska vi lita blind på Filip eller? Ja, vi litar blind på Filip. Ja, Filip, jag litar blind på dig. Skyller jag på dig om det går fel då? Nej, han har inte så många promille i sig så det... Nej, Filip, bärsar du nu eller? Deft har första stocken, han ser stabil ut. Ja. Vill jag märka efter ett annars? Ja, det är väl sant. Det märker vi. Isak, ser du någonting eller? Ja. Ja. Men du är mycket det är. Åh, oh, jävlar vad procent från den jävla dammaren alltså. Fan, mycket sista man får downa idag, grabbar. Ja. Det gillar vi. Här kommer Avenge då. Det ser så sjukt ut att den cancelar med kanten, hans downby där. Samma som Bowsers, ja, det är fint. Bärsa tidigare, hade lätt dragit till trollet annars som jag kunnat. Ja fan, du får göra nästa gång Filip. Det är blandad skillnivå här kan vi säga. Ja, allt från det vackraste av det vackraste till det fulaste av det fula kan man väl säga. Ja, hela skalan. Fin upptilt av Josh. Ja, hela näringsskalan med liksom. Ja, precis. Vadå? Du bärsade tidigare. Har du slutat bärsa nu? Kan man göra en sån sak? Jag klarar inte av det. Alltså det är en money match, men jag undrar hur mycket pengar står på spel? 250 000. Borde någon typ satsa sin familj eller flickvän eller hus eller så? Det borde lite coolare tycker jag. Ja, eller sin lever. Ja.
Nu är det Tjoms sista stock i turneringen potentiellt då. Om inte han jobbar in här. Vänta där nu. Alltså han spelar väldigt smart, alltså Def just med, vad har du märkt, med ägget. Ja. Åh fint, vilken jävla timing. Fan vad snyggt Tjom. Han gör ju när out of chill hela tiden. Gör sig skulle ju svinbra. Ja, det är det bästa spelet va? Det måste det vara. Jigglypuff var sämst väl. Åh, det är fin. Ja. Bra spelat Def. Ja, bra spelat Def. 3-2 till Def. Och Chomp är ute på en femte eller sjunde plats någonstans där. Malin skriver, jag hade vunnit allt. Ja, men vi vet ju, det är därför vi är glada att inte du är med här. Ja. Och Savic, nej. Nej, jag undrar vad han försvann. Han hette någon brud tror jag alltså, han drog. Nej, han skulle inte. Nej. Sui. Sui. Mr. Donald. Sui. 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 Varför skulle han skulle göra det? Ja, men Malin, vi vet det. Din Palutena är ganska farlig. Han är tulap. Han är tulap. Jag tror du hade skrämt Isak faktiskt som du spelar. Jag är redo så nu, så nu får jag komma. Vänta, jag kan inte komma. Nej, jag var till noll. Vem vi ska klicka stopp här någonstans. Ja. Men det var också så jävla jämnt, alltså det var inte så predictable någonting. Nej, verkligen inte. Har vi bracket där någonstans eller? Ja, okej. Ja, han hade väl det i sin telefon hela tiden. Vi får se om de gillar att ta selfies uppe på scen. Pin. Jag tre stockar jag är första när jag bytte till donkey. Så gick det åt helvete ju. Jag tänkte att du bara körde över men det var nej. Ja, nu ser du det glaset. Han förtjänar det. Ja, jag tog bara tillbaka det här. Ja, jag vet. Så var snäll då. Vad sa du? Var snäll då. Ja. Vi har inte ute än, vet du. Jag har inte ute än. Det där sista. Ragge, vill du också bara säga det? Det där sista där. Nej, Lucy Quarter som någonting. Vad sa du? Det var bullshit för din sida. Vi borde gått igenom i frågan där. Det brukar inte vara så. Nej, men min upper gjorde jag. Upper.